Vad hände Spencer? Han dumpade mig precis för Griffin. Han beter sig jättekonstigt. Jag tror något har hänt honom sen han försvann igår kväll. Han kanske bara inte vill prata med dig. Ungefär som jag inte vill prata med dig. Allvarligt? Ska du bråka med mig nu? Det är något fel på honom. Mm. Och vi är de enda som såg honom gå in i det där läskiga skåpet igår. Och jag har en inspelning. Okej, okay. Han beter sig konstigt, okej. Okay. Men vad ska vi göra åt det? Det är bäst att hålla sig utanför. Visst, du verkar inte bry dig om någon. Sluta småprata, Daphne, Velma. Ska ni bli lärpartners eller inte? Nej. Ah. Ja, det ska vi. Okej. Okay. Låt mig sköta det här. Visst, vem bryr sig om samarbete, va? Hurra! Vad var det som hände? Vad var det du la i för något? Det expanderar för fort. Du saboterar vårt projekt. Bevisen. Nu räcker det. Det här är min värsta dag någonsin. Varför gör du så här mot mig? Du vill ju inte låta mig vara i fred. Allvarligt. Vadå? Kunde du inte ha på dig samma hårband i ens en timme? Carol tyckte inte det passa. Och Carol har alltid rätt. Daphne, Velma, sluta. Är det lugnt? Vad är det med honom? Ja, tack för att ni städar, flickor. Men jag måste säga att så här hade jag inte tänkt att tisdagen skulle börja. Jag hade planerat att äta en härlig yoghurt. Det är min egen tid. Förlåt, rektor Piper. Förlåt. Sätt dig bekvämt nu, flickor. Tobias Bloom sa på sin blogg att det där är de bästa stolarna för konfliktlösningar. Så... gör honom stolt, flickor. Gör honom stolt. Förlåt. Vad var vi? Jo, ni två bråkade på kemilektionen. Jag vill höra att ni ber varandra om ursäkt. Bägge två. Så... jag? Det var hon som sabbade vårt projekt. Hon ljuger. Jag vet inte vad hon pratar om. Du kommer om. Inte heller ihåg att du borde vara min bästa vän.